drag om mig. Timo Helgesson, Lukas Friberg, Erik Bromé, Pontus Meiving, Pontus Jakobsson och Alexander Titelsson. Upp för backen, klättar de. Helgesson som tar ledningen för Meiving. Och Lukas Friberg. Jakobsson som har vann sitt föregående hit ligger nu på femte plats. Får vi se om han kan avancera. Han har ju då tagit alternativspåret. Ja, han börjar få in på gubbarna där framme. Men Helgesson utmanar. Och han går i ledningen. Men han har inte stått alternativet. Ja, då får vi se om Helgesson väljer att ta alternativet. Nej, det har inte mig heller. Lyckas Frida väljer då att ta alternativet. Ändringen, nummer 8 och Erik Lomé. Går upp på en fjärde plats, tror jag. Vattenlund skuffade i vallen när vi då blev kvar där. Och en till kvar i vallen. Det är en styrsaga som är i vika redan nu. Det blir så då. Vi är ner på tingplatsen. Och det är 509. Och det är ingen mindre på Jakobsson som har en seger i sitt första kvalit. Helgesson, Meiving går in. Och vi ser om... Men nu är Meiving blir hårt utfattad på andra platsen. När Pontus Jakobsson kommer med sin snabba 99 där. Helgesson är väl inte mycket råd, lite gulflagga. Här och där, men nej, på skålflaggan. Och Timo Helgesson dubbel seger idag än så länge kvar lite. På andra plats, Pontus Meiving. På den platsen är Jakobsson. Det ser ut som att Bromé ska komma in på en tredje plats. Sen får han väl in och tar den där. Ja. Och på fjärde, Retio 1, Alexander Titelsson. Victor Nord på en annan plats. Nu är Eriksson fick flytta ner på tredje platsen. Hyrde han in sig på. Alltså Eriksson på fjärde platsen. Emanuel Jonsson. Och då är frågan, kan det gynna dem? Är det någon av frigjorda framme som tar? Ja, de slår det. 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 Jag såg det. Före Niklas Eriksson. Ja, det är tajt och stetigt och det går... Ja, de kör schysst mot varandra. Inga direkta förarattacker. Ja, det är park för
15 och 510 Göte Hedensjö för och där har vi dem iväg. Ska Åberg ta en andra sjupoängare? Nej, det blir inte så än. Ja, ja. Plötsligt är det manfall. Vi får en annan plats. Kan det vara Byström som är uppe i ledningen eller Karell? Frågan är vem som kom fram till start. Och det var väl nummer 20, Filip Karell för Åberg. Elenfors kom upp in i platsen. Det är Karell Åberg. Sankt Mårtensson har väl tagit till alternativet. Han har gått på sitt andra varv. Det ska väl välja där en gård och dag i spår. Något alternativet. Om man vill köra Mårtensson. Jävligt bra. Första i uppstånd. Ja, Karell upp i ledning, men då vet vi när han går ut på sin sista varv att han har alternativet kvar att åka. Det är frågan om Åberg har så mycket kraft under huvudet. Ska han åka i fatka där här nu? Oj, där kastar vi runt i växellådan. Karell in i alternativet. Bör ju komma ut före Åberg. Utan problem. Ställningen kommer bli så ända in i mål. Två svängar kvar för Karell. Locka upp en sjupoängare. Hade ju fyra sen tidigare. Karell, första plats. Åberg på andra, Mårtensson på tredje. Där har vi gänget iväg. Albin Gunnarsson tar sig andra sjupoängare. Det är Mackan Hansson. Det är 507. Det är ingen mindre än Albin Gunnarsson. Kontrollen med Torberg att halka livet. Ligger nu 4 och 5. Ja, där tappade Gunnarsson ledningen ordentligt. Det verkar som förra dörren har öppnat sig. Han får jätteproblem att kunna hålla bilen på banan. Ja, får vi se hur han löser det. Men upp i ledningen upp till han är ju nummer 34. Och det är ingen minne än Oskar Solberg. Dörren är fortfarande öppen på Gunnarsson bil. Och det blir lite kalabaliken i tonen. Det bjuder Kullberg på sitt. Och han har satt den i den här första marken. Gunnarsson kommer att få en teknisk flagg. Och det betyder att han får åka in i depån. Då lastar vi också ordentligt. Det här kommer han nog inte att lösa. Men upp i ledningen Kullberg. Jonasson, Thornberg, Jonas Johansson. Ja, då är Thornberg på tredjeplats. Och så har vi ut till ledningen med målflaggan förberedd. Den stryks och prepareras, Thornberg. Vi får på första platsen. Vill ni försöka de sista meterna att jaga i fatt? Vem ser ut som är Marcus Hansson? Kastrona AK. Kommer att ta sjupoängaren i detta hitet före Oskar Kullberg. Vem ska då komma på tredje platsen? Det vill Kalmarliken bli backen och vill. Men det ser ut att kunna bli Thornberg före. Där har vi gänget iväg. Och jag tar den första rullning.
byta. Och kommer ner på alla fyra. Claes-Åke Eriksson upp i ledningen före den rullande Jesper Åberg från Vimmerby. Ja, det var dagens körning. Ja, lite lätt kockat sätter vi på Vimmerby-Åke. På fjärde platsen. Och nu blev han stående på tvären. Jesper Åberg. Ja, det var lite väl mycket för Åberg. Claes-Åke Eriksson i ledningen går ut och på sin sista varv ska då ta allt av tiden. På andra platsen till igen. Stockare. För 30 år. Johan Karlsson. Och så har vi Åberg på sista platsen. Upp i ledningen. Ja, det var han innan. Han hade en sjukpoängare. Ja. Ställer sig kön till att komma in i A-finalen senare i eftermiddag. Victor Carell på andra platsen. Fjärde och femte. Det är Bengtsson upp i ledningen nu. Före Patrik Petersson i Israel. Ja, Bengtsson vinner nu. Det är ju mycket med noll. Det ska vara på banan i ledningen. Nu kommer då 523 Malmö Westerling. Han tar en bit från tillbaka länge så det går inte bra. Bengtsson väljer. Då vet vi att Westling och Johansson har tagit alternativet. Så frågan är vad som kommer hända. Malmö Bengtsson nu. Han går ut på sista varvet. Men det får vi aldrig strax se. Här går Bengtsson ut av alternativet. Ja, Malmö har inte alternativet. Åh, vad kommer det? Det är samma Johan som går upp på den andra. Ja, Petter på fjärde platsen. Ja, men vilken luren drivkörning av Malmö Westerling MK Kindas. Kommer att flyva bollflagga adera 7 poäng till sina tidigare 5. Patrik Johansson in på andra. På tredje Albin Bengtsson. På fjärde Patrik Petersson. Ja, bubblan först ut som vanligt. Ligger på en tredje plats. Utmanar om andra platsen. Och den kladdar vi till och så kluddar vi upp på samma plats. Nej, och så vänder vi runt Kristianberg och så vänder vi tillbaka för Thomas Karlsson.
Och sen skuttar Christian Berg över banan. Med motorhuven hängande. Ja, vilken katastrof. Kommer igång igen Christian Berg. Med noter upp i ledningen och kan hålla ihop paketet. Eller inte annat i spåret. Thomas Karlsson till innebyggen. Sjöholm är ju på en tredje plats då. Och Johan Ben är på andra platsen. Nord Andén, Strömholm. Henrik Nord för Österö som kommer komma in där. Henrik Nord, 7 poäng rike för Strömholm. Och 714 Robin Persson. Sen kommer Thomas Karlsson in på fjärde platsen då. Sen ligger lite delar på banan där, en slang eller vad det är. Men ja. Ready to race. Vi ser om det går lite bättre för Natalie Pettersson. Hon är uppe på en tredje plats. Alternativet. Eriksson utmanar ju Wilmer Westerling och har första placeringen i de första böjarna. Kommer vi in i de lite mer svängande partierna. Westerling uppe i ledningen för Eriksson och Natalie Pettersson på tredje. Han får inte den luckan han vill ha. Westerling mot Eriksson är så en blodringel håller med fast andra platsen. Som på tredje har väl ingenting med vinst att göra längre, men då väster in Eriksson in i alternativet. De sista svängarna. Westerling, han ligger kvar i täten. Och Eriksson bakom sig, utkörning. Sista svänget för Malmö Westerling. Wilmer Westerling. Plocka henne för svängar på dagen. Gratulerar. Och andra plats för Eriksson. På tre plats Natalie Pettersson. På fjärde platsen bör ju då nummer 9 Blomander komma och sen här kommer Blad på sista platsen. Ja, släpper vi kopplingen och de flyger iväg på plattan. De bilarna som ville vara med. Och det är väl dessutom Strömholm på inga datanbilen. Och Emil Ahlstrand som går upp på första och andra platsen, men de har inte tagit alternativet som vi vet då. Så det är bara ju dags för Strömholm att jaga på. Sätta de där perfekta varven och jaga ju fast.
Emil Ahlstrand och sen Kristoffer Lilian. Men lite lika där bak på fjärde plats. Du åker framme som pratar i Karlsson som har byggt om den. Och så har vi en bil som står fast där borta. Men det bryr vi oss inte om. Så då har vi en observationsflagga och en ut. Det är på nummer 7 och det är ingen mindre Andreas Karlsson. Nu har Emil Ahlstrand sitt alternativspår bara på. Och det ska väl en sån gång kunna utnyttja. Efter Karlsson på andra platsen går upp att attackera. Vi måste ha en flagga här, vilket betyder att vi håller koll på dig vad du hittar på. Ja, så kan det gå. Andreas Karlsson, MK Kinda, upp i ledningen och kommer väl plocka 7 poäng. Andreas Karlsson, MK Kinda, 7 poäng till sina tidigare 3. Före Emil Ahlstrand på andra platsen. Kliver vi av plattan. Och så spårhjular vi lite. Jörgen Karlsson kommer upp i ledningen. Jerry Karlsson valde att ta alternativet. Kommer då ut på en sjätte plats. Men han har tagit det alternativet. Det tar lite längre tid och det är bra. Ena har ju fått någon av bilarna. Men Jörgen Karlsson, Ljungby. Sen har vi på andra platsen 504, Daniel Jonsson. Marie Karlsson, Elin Jonsson. Så ser det ut och 515 är det väl. Den har blivit vänd upp i vallen och sparar det. Vi ser. Det var någon annan som gjorde det. Maja, Maja. Jörgen Karlsson, ja. Bra ledning har han. Då har vi lite lugnt förbi 518. Det är inte speciellt mycket nu, men vi ser om Elin Jonsson kan attackera om tredje och fjärde platsen. Jörgen går nu och så har alternativet till ledningen. Kommer att komma ut till ledningen. Jörgen som hade en femma sen tidigare i sitt första kval hit. Kommer att plocka en 7 poängare om ingenting maskinellt händer. Och där kliver Jörgen Karlsson målflaggan. Daniel Jonsson i banaplatsen på tredje Jonsson på fjärde. Oh, det varvas ordentligt. Var det Stefan Argus? Säljer som är sin första kval i alternativet. Ja, det var bra. Sofia Lode kommer upp. Argus ligger ut sista. Du får på engelska första. Undrar om man har någon smart taktik för att jobba sig uppåt. Och det kubbar som fjärde och femte platsen. Då skubbar vi lite för mycket när vi är uppe i däcken. Kommer vi in i August? Nej, August skubbar ju alldeles själv. Men Sofia Lund i ledningen. Före Mårtensson. Vi har då
Kolstad på tredje platsen. Svartflagga och dela ut. Men däremot är det ju snart den här stånden som har tagit. Och det är nu Jansson. Hon börjar närma sig Mårtensson i alla fall. Medan Sofia Lort ska ta sitt alternativ nu på sista valvet. Mårtensson som fick en åtta flagga. Och Lars Kullberg får också en. Det är en flagga hejvill. Det är en observationsflagga på sig. Och det är en observationsflagga. Och det är en fjärde och femte platsen. Och ingen vann på det. Argus uppe på en femte plats i alla fall. Och bättre än den sjätte. Men grattis till Sofia Lund. Det är med BM. På en annan plats. Ny Arnolsson före Mårtensson på tredje. På fjärde plats. Släpper iväg dem. Och det är Bengt som bil upp i ledningen. Och det är nog en fastighet. Det är inte någon nybörjare i folket. Och kommer ju avancera och attackera på Bengtsson. Frank Bengtsson, Nässjö, FK. I ledningen för Palmqvist på andra plats. Hesselet på tredje platsen. Oj, vilken kuppning! Där har vi femman med ringen. Och Rundgren upp på tredje platsen. Och Jenny Göransson som var stenhård och tar platsen på. Palmqvist skyndar ta alla platsen. Vi ligger ju på andra platsen då. Det är ett och ett halvt varv för att åka. Och hon har kunnat utmana Frank Bengtsson Nässjö på första platsen. Det är ju frågan det. Jäkka meter för meter. Bengtsson börjar kolla backspegeln. Börjar darra lite lätt på högerfoten. Och Jenny Göransson slagar. Fantastiskt på tredje platsen. På femte platsen. Thomas heter det. Från Jönköping. Och på sista platsen. Isabella Argus i Drömko. Rosenlundsdalen. Sista kvartävlingen. I Smålandskuppen. Och det är ju som vanligt en folkvagn som tar starten. Ingela Svensson. Och det är upp i de andra tredje platsen. Får vi se om de håller sig kvar på bananen. Jajamän, allihop av bilarna. Tre har tagit alternativet, tre har det kvar. Ingela Svensson upp i ledningen på sitt första varv.
Det är lite platt på biten. Göran Axelsson fick lite problem där. Jag tappar ner den högsta platt. Niklas Hansson är totalt bara startkört. Välj att ta alternativen. Kom och kom ut i ledningen. Det var nära. Men nära skjuter ingen hare. Som 516 eller Tostesson var upp i ledningen cirka 2,5 sekunder. Sen körde han själv in i räcket. Klart han gör det. Han har ju jättelite styr utifrån. Han har funkat runt hela däcket. Niklas Hansson är nu stenåt uppvaktad nu utav Jeanette Ljung. Åkensson. Och nu Niklas, får du börja hitta upp backstegen så att du ser ordentligt i den. Ja, och Niklas Hansson fortfarande upp i ledningen. Har ju tagit alternativet. Men det är inte upp på andra platsen. Åkensson på tredje. Ja, ska Svensson få ihop paketet. Så är det en otrolig körning av Ingela Svensson ifrån Vimmerby. De kommer att kliva målflagga först. Grattis på 415, Jeanette på en andra, Mårtensson på tredje. Och Göran Axelsson på fjärde. Och på sista platsen då, med Funka Mellet Ottosson ifrån Ydre MK. Ni ska ha en sjupoängare till. Eller ska det vara Tyre Bjerke? Tobias Persson. Det är i alla fall en snabbare. Vi har åkat. Tobias Persson till Udalen. Ja, Strömholmen är ner på en jävla plats. Den har ju tagit alternativet då. Fyra Bjerge ligger på sista plats, men han har tagit en plats. Ah, första Tobbe Persson! Ah, nu ligger han i ledningen. Och Nathalie har ju problem på att gå in i räcket här borta i alternativspåret. Och där blir det trångt nu. Det gäller att ta ett ljusflagga. Ah, ja, jo, jag passar i ledningen. Dock inte tagit alternativet. Det har ju de tre rackarsnusarna bakom gjort. Han del verkar få problem och blir stående uppe i backen. Och det är Tobias Persson ska koppla av upp i ledningen. Nej, kan han inte. Här kör han upp i vallen. Han kommer ner igen. Och då är Dennis Strömholm uppe på sin andra plats. Jagad utav Tyra Bjerke. Nu ska ju Sjöborg och Bjerke in i alternativet. Nej, de har ju tagit det, men det är ju Tobbe Persson som kommer gå flora här. Det är ju flygande bonden från Silverdalen upp i ledningen. Där han brukar vara när han har upp i sitt hette. Det är rasen med taggtråd och rattar runt på banan. Kör lite defensivt och kunna kliva målflaggan. Då har Fulfan 4 i baken där. Men Dennis Strömholm före Tyra Bjerge och Tobias Persson in på tredjeplatsen. På fjärdeplats, 411 Fride Karlsson. Och åker han ner in på femteplats. Kommer upp i ledningen, men kommer Ernestson och sen kommer Johan. Och sen Stortfors åker han in så liv på tredjeplatsen. Det
Ekenbo och Fransson fjärde och femte. Vi ser om Värmesson kan hålla upp paketet. Brukar inte ha några problem. Så får vi se om Ole Johansson kan hålla skot och åkaren bakom sig. Olle Frans som har gått upp på en fjärde plats. Och det är Ekenbo som är ner på femte platsen. Lite kopplingsbrytning där ut på rakarna. Olle Johansson säger alternativ spår, det var en bra stan där. Nu går Wernersson in i alternativet, kommer det komma ut i ledningen. Det finns en liv, kommer han komma ut före Olle Johansson? Det är ju frågan. Det gick ju bra. Vi ska pusha i skärmen bara. Olle på tredje platsen fortfarande. Wernersson jagar sin andra sjupengar över dagen. Han har 103 meters ledning när han går ner för backen mot målflaggan, kopplar strimmar och går under målflaggan. Grattis till Sjöberg för Nilsson Liv. Olle Johansson på tredje plats i Kalmar MK. Nu kommer Molly Fransson. Nej. Eller Charlie Ekenbo. De brukar boxas lite hemma klubbsockarna ifrån Vimmerby. Molly. Det är en smuts, utan blir ju hårt uppvaktad av Erik Kuss. Stunden på tredje. Alex Karlsson på fjärde, men ja du. Fransson han väljer riktigt. Stunden väljer att gå in och plocka alternativet. Det var nära. Och nära skjutningen har det. Och Sunde behöll sin tredje plats. Och det började ryka igen. I... Ludvig Fransson och 7 poäng. Den tidigare första plats kommer att ta dagens andra fullpoängare för sin del. Och det gratulerar vi till Ludvig Fransson. På andra platsen 101 Erik Gunn. På en tredje plats 103 sista hitet innan lunch. Att redigera sina poäng. Och vem är det som tar detta hit? Kan det vara Bergqvisten som har lite... ...första kvalet som startar. Åberg valde att ta alternativet på första. Då har lite fri luft och bara jaga på här nu.
Mike, vinsten i ledningen. Ska vi ta hem detta nu då? Det var inte så mycket poäng i första. Det var det. Tre poäng hade verkligen sett. Då är det 7 om man har 20 poäng man håller om ledningen i mål. Ove Karlsson som har vinst i första ligger på andra plats. Bergkvist ställer in platsen. Karlsson heller. Nej, oj, oj. Och på tredje plats. Hejdå, då ska det gå också. 511 Sebastian Lund. Som fick lite ratt på laddet där. Bergkvist har avverkat två varv snart. Ska vi gå till sista varv med ledningen. Hur länge är det i golvet på den fastigheten? Säg Vasterdalen och Åberg på tredje platsen. Bergkvisten in i attraktivet tillsammans med Hugo Karlsson. Ska rakt igenom bilen. Åberg på tredje platsen, men uppe i luckan på Karlsson kan han avancera upp på en annan plats. Det är frågande. Bergkvist uppe i ledningen kommer att locka 7 poäng. Karlsson glider ut och kommer till Lackbladet. Väldigt bra lucka, men det blir Kasper Bergkvist som plockar 7 poäng. Före Hugo Karlsson. Och Alex Åberg på tredje plats. Och på fjärde platsen Sebastian Lund.